jag ska bestämma f prim 0. så jag börjar med att bestämma f prim av x. En lika med 3. Jag kommer ner före, får 3x upphöjt till 2, minus derivatan på 3x, det är 3, och så ersätter jag xet med 0, så f prim 0 det är detsamma som 3 multiplicerat med 0 i kvadrat minus 3. Så det här är detsamma som minus 3. Svar. F prim 0 lika med minus 3.